Vi ska sätta igång med C-programmeringen nu. Och det vi ska göra då, vi ska fortsätta med filer som man läser och skriver med filer på disken med hjälp av standard IO-paketet. Vi ska börja med lite repetition om hur det funkar. Den här pedagogiska bilden visar en dator med skärm och tangentbord. Det är den där som är datorn. Den har det som man förr brukade kalla sekundärminne. Vi kan kalla det disk. Men vi kanske ska börja kalla det sekundärminne igen, för att diskar numera kan ju vara SSD som egentligen inte är diskar. Och vi har en annan dator där borta. Och så lägger jag på den här bilden som visar två stycken program som körs. Den ena på den ena datorn och den andra på den andra datorn. Och tankebubblorna här ska föreställa datat som de här programmen jobbar med. Och tittar vi på det första programmet här, och så har det dels en heltalsvariabel int i som råkar innehålla minus 5. Och så har vi en filstjärna, alltså pekare till en file med stora bokstäver. Och en sån där file, det var ju som en sorts rör som man kan använda för att skicka data till och från filer på disk. Och om vi ska rita dit några sådana. Så där nu så har vi plötsligt ett antal sådana. Vi har öppnat en fil på disken som heter fil.txt. Uppenbarligen för skrivning eftersom filen går åt det hållet. Och ni ser att det hamnar en pekare till den här nya filstrukturen, det här röret, i variabeln f. Och ni kanske kommer ihåg f-open som vi använder för att öppna en sån här ström, eller en rör. Och det finns f-close för att stänga den när man är färdig. Och så har vi f-printf för att skriva text på en fil och f-scanf för att läsa. Ungefär som printf och scanf, men till en öppen fil. Och de här små extra rören här från tangentbordet och till skärmen, det är standardinmatningen och standardutmatningen. De är också sådana här filstrukturer, också sådana här strömmar eller rör som heter std in och std out. Och vad det där fjärde röret ska symbolisera eller beskriva, det är att man kan även använda de här för att kommunicera inte bara med filer på disken utan med andra processer. Man kan till exempel öppna en uppkoppling till en webbserver någonstans med en sån här filstruktur. Så kan man skicka saker till webbservern och få svar till dem. Okay. Vi ska ta och se på ett litet exempel. Vi har gjort ett väldigt enkelt exempel som öppnade en fil och skrev ett tal på den och sen läste tillbaka talet. Nu ska vi göra någonting som må hända i alla fall lite vettigt. Vi tänker oss att vi har en fil med reella tal. Alltså flyttal brukar vi säga också. Den kanske heter reella tal.txt. Och så innehåller den ett antal tal, 4,92, 6,008, minus 47,13, 602,01. Och det vi ska göra nu är att vi ska göra ett program som öppnar den där filen, läser talen och talar om medelvärdet. Vi har gjort liknande saker förut då, men med vi har gjort liknande saker men med array. Och vad är det vi behöver göra? Jo, vi behöver öppna filen och sen ska vi läsa med en while loop då. Och fscanf, tal för tal, tills filen tar slut.
Och sen medan vi gör det, om vi ska kunna räkna ut medelvärdet, vad behöver vi hålla reda på då? För två saker. Summa av antalet inläsare. Så att vi gör ett program som gör det. Jag börjar med brädgård include. STDIO.bo. För den behöver vi. Och sen, bara för att få makrot exit failure egentligen, så inkluderar jag stdlib.bo också. Jag skriver int main. Oj, för att kunna... Ja, för att ha en main-funktion. Och så behöver vi då ett antal variabler. Till att börja med själva filen som ska öppnas, den här strömmen. Summan och antalet. Och sen behöver vi egentligen en ytterligare variabel. Nämligen någonting att läsa in det aktuella talet till. Så jag börjar med en sån här file-stjärna. Den får heta tsin, textströmin. Och så har vi double, dels talet, som är då aktuellt tal, och dels summan. Och sen int antal. Och så försöker vi öppna den här filen. Då kommer ni ihåg att det man gör är att man använder fo och lägger resultatet i en variabel, tsin till exempel. Så jag skriver tsin och lika med fopen, och så skulle den heta reella tal. Då är det alltså en textsträng, reella punkt. Nej, inte alls reella punkt. Reella tal punkt text på det här viset. Och så öppna för läsning på det här viset. Och man skiljer ju på binärströmmar som läser binärdata och textströmmar. Nu är det default med text, men om man vill så kan man skriva RT på det här viset. T för textström. Det behövs inte egentligen, men man kan ha med det om man vill vara extra tydlig. Och ni kommer ihåg att det är inte helt ovanligt att man misslyckas med att öppna en fil. Den finns inte, den ligger på någon annanstans, någon annan plats i katalogen, katalogerna. Man har inte läsrättigheter eller vad det nu kan vara för någonting. Så vi bör kolla if tsin är lika med null. Så bör vi hantera det här filet. Och då skriver vi ut ett litet felmeddelande. Det kan vi göra med vanliga printer, så kommer det på standardutmatningen. Men ifall man, som man ibland gör, dirigerar om utmatningen från programmet till en fil, vilket man kan göra då, både i Windows och Linux, så kan det vara bra att använda en speciell sån här ström som heter standard R, som felmeddelanden är tänkt att ska komma. För om man dirigerar om utmatningen i programmet någonstans, så kommer standard error inte att dirigera saker. Det kommer verkligen att komma ut på skärmen. Så jag använder fprintf. Ni kommer ihåg fprintf som skriver på någon ström. Och den ström jag skriver på är inte standard out eller ts någonting, utan standard error på det här viset. Och så ska jag skriva något, till exempel gick inte att öppna filen. Så. Och så kan vi returnera från main-funktionen med return. Och ni kommer ihåg att 0 eller makrot exit success betyder att allting gick bra. Nu gjorde inte det. Så vi returnerar värdet av makrot exit failure istället. Så att om operativsystemet vill veta om programmet gick bra eller inte, så får operativsystemet, eller operativsystemet får en returkod här från mig. Så att vi sen kan skicka vidare till andra program som är intresserade av ifall det gick bra. Men om vi tar oss förbi den här, ja, då har vi öppnat filen. Nu har vi vår öppna ström till filen med hela tal.txt. Och då kan vi börja läsa. Och hur ser man nu att det
tar slut. Ja. Vi såg att vi kommer att behöva en while loop, eller vi kommer att behöva någon typ av loop här. Eller i och för sig, behöver och behöver. Jag vet ju att det är 1, 2, 3, 4, 5 tal vi har ritat där. Så jag kan ju skriva 5 stycken att f-scanf efter varandra. Så kommer det att funka på just den filen. Men då funkar det ju inte för filen med något annat än just 5 tal. Så att jag vill ha en loop. Och det man brukar göra då, det är på det här viset. While f-scanf. Och hur ska nu f-scanf läsa? Jo, om vi börjar med att titta på f-scanf-anropet. Det läser från TS in. Man anger alltid vilken ström man läser respektive skriver. Först. Och sen som vanliga scanf så kommer en sån här procentspecificerare. Och då har vi pratat om att double, som jag har gjort där, det är long flow. Så att ska man läsa in till en double så ska man skriva procent LF. Och sen behövs vilken variabel, variabeltalet. Och skriver jag sådär så kommer ni ihåg vad som är fel. Inget upptecken, ja, det ska vara med. Och då kan vi använda oss av den finessen att fscanf returnerar antalet sådana här procentgrejer som den lyckas läsa in. Och om den lyckas läsa in ett tal, ja, då är det dels så att filen har inte tagit slut än. För har den gjort det, då kan man inte läsa in något tal. Och det är dessutom så att de har inte skrivit kort här bit på filen. För då skulle det heller inte gå att läsa in. Så att så länge som vi lyckas läsa in ett tal, så kommer den här att returnera ett. Så jag kan skriva att så länge som fscanf gör vad den ska och läser in ett stycken tal, ja, då kör vi loopen. Så vi håller på och läser. Läser och läser och läser. Ända tills fscanf inte returnerar ett längre. Alternativt så kan man titta på EOF. Så att i vårat fall, fscanf kan returnera 3 saker. Den kan returnera 1 om den läste in ett tal, det gick bra. Den kan returnera 0 om den försökte läsa in ett tal, men det stod kort eller någonting. Så att det gick inte att tolka det som flygplan. Och den kan returnera EOF, som är ett negativt tal, ofta minus 1. Den kan returnera EOF om filen faktiskt var slut. Så med hjälp av det här kan man skilja på de två fallen när jag läste igenom hela filen mot filslutet. Eller att ja, det gick inte att läsa in för det var fel format. Det stod kort på filen. Så att som alternativ till det där så kan man skriva skilt från end of file. Om man nu förutsätter att det, och så länge det inte står kort på filen eller något annat som inte kan tolkas som ett flygtal, så kommer de här två funka likadant. Skillnaden mellan de där, det är om det faktiskt står kort i filen. Ja, vad händer då om man har den här? Ramlar man ur loopen då? Om man kollar om det är lika med 1, då kollar man ju så länge som, kör while-loopen så länge som det går att läsa in ett nytt flyttal. Om det står kort, då tar det stopp, då kommer den att returnera 0, då ramlar det ut. Om man kör så länge som returvärdet är skild från end of file, då betyder det att vi läser tal för tal tills vi kommer till filslut. Men står det kort, då stannar vi på kort. Då kommer den att returnera 0. Det är fortfarande fel, skilt från end of file. Så att i det fallet så kommer det att funka olika de här. Egentligen ska man göra riktigt rätt så borde man kanske kolla på returvärdet. Och om det blir någon så borde man skriva ut ett felmeddelande. Men nu nöjer vi oss med det här. Att vi väljer en av dem. Och struntar i eventuella fel som skulle uppstå.
men det här filmdelandet, den kollen, kan man göra det inne i Y-gruppen eller vad man gör den? Ja. Ja, då måste vi spåra undan. Vi måste spåra undan resultatet som spåras. Vi kan ju titta på det i ett senare exempel. Vi börjar med det här. Tänker oss att vi har den här standardvarianten så länge det är lika med ett. Vi kör tills så länge som vi lyckas läsa in ett tal. Och sen så fort det inte går att läsa in ett tal, vare sig det beror på att filen är slut eller att det står fel i filen, så hoppar vi ur Y-noten och går hit. Men i varje varv i Y-noten så ska vi lägga till det här nyss inlästa talet till summan. Så att det enda vi behöver göra i Y-noten är dels det här, summan, plus lika med talet. Och sen en sak till. Ja, antalet ska vi räknas upp också. Plus. Antalet. För att ja, vi ökar antalet. Och då har vi glömt en sak som är ganska viktig här, nämligen vad då för något? Summan måste sättas till noll. Ja, de måste sättas till noll. Både antalet och summan måste sättas till noll. Och man kan ju göra det här direkt här. Eller så gör man det här precis före loopen. Jag skulle väl egentligen säga att jag tycker det är bäst att göra det här precis före loopen. För då ser man ju direkt när man tittar på loopen att jo, då tittar, här sätter jag dem till loop. För nu när jag ska gå in i loopen ska de vara. Annars måste man leta sig hela vägen tillbaka dit, se att de sätts till noll. Och dessutom kolla att inte den här koden på något vis ändrar summan eller antalet. Så att jag tycker det är snyggast på det här. Och har man en modernare serielekt, ja, då kan man ju definiera själva variablerna här, mitt i programmet istället för där i början på funktionen. Okej, nu när vi har kört det här, då har vi tagit oss igenom filen och kan skriva ut resultatet. Och genomsnittet, det är ju summan delat med antalet. Så att ja, jag ser att jag har skrivit antal här borta och antalet där. Nu måste ju förstås stavas likadant på alla ställen. Så, och kom förresten ihåg att det ska inte vara någon semikolon här efter while-loopen. Utan while-loopen är en egen sats och den slutar med framme. Och vad var det jag skulle säga? Jo, vi ska skriva ut resultat. Det kan vi göra direkt med printf. Jag skriver genomsnitt procent f. Och genomsnittet får vi då genom att dela summan med antalet. Summan delat med antalet på det här viset. Så, klart. Och ja, vi ska göra return någonting också. Return 0 betyder att allting är bra. Men eftersom jag nu har använt exit failure så för att det ska bli lite symmetriskt här så skriver jag exit successen. Det är visserligen 0 men man kanske ser lite tydligare vad som delas om man skriver exit success. Så, några frågor på det där. Har vi glömt? Stäng. Ja, vi har inte stängt filen. Nu är det så att det kommer att göras automatiskt. Om man avslutar C-programmet på ska jag säga, rätt sätt. Man går ur med antingen exit-funktionen eller return from main som vi gör här. Då kommer alla öppna filer att stängas automatiskt. Å andra sidan, om programmet kraschar så kanske de inte stängs på rätt sätt. Då skulle det kunna vara så att utmatningsströmmar inte töms ordentligt. Och så är det också så att har man en process som kör länge, säg att programmet här inte är vårt genomsnittligt program utan det är en webbserver som har en massa uppkopplingar upp på hela tiden. Och då kan det vara viktigt att stänga strömmar så fort man är färdig med dem, för att annars brukar det vara så att antalet öppna strömmar man kan ha i ett program är begränsat. Så att då kan det vara bra att lägga dit en F-close. Gärna så fort man kan, till exempel här, F-close
TSI tog på det viset. Okej. Om vi skulle prova på nu det där med att skriva ett felmeddelande, att när det inte stod 22, eller innan jag börjar prata om felmeddelande så kanske vi ska notera en sak om F-scan 1.11. Den klarar av att läsa filen när den ser ut på det här viset, för att den skippar blanktecken. Den första inläsningen läser 4,92 på det här. Sen står det ett blanktecken. Men nästa varv i loopen, nästa anrop till F-scan 1, kommer att skippa det blanktecknet, att hoppa över det, och sen läsa den där. Fram till och med 8. Men sen ser man att nej, nu står det ett radslutstecken eftersom det blev en ny rad där. Då stannar den där. Men nästa varv, när F-scan 1 anropar på nytt, ja, kommer att skippa radslutstecknet och sen läsa det där talet. Så att man kan ha fritt format med en massa blanktecken och tomma rader och så, och ändå läsa bara med enkla vanliga F-scan-F på det här viset. Och här står det 22 som vi ju egentligen kanske tycker är ett heltal. Men det är lite dummare än att man faktiskt kan översätta 22 till ett flyttal 22. Okay. Om det nu står fel, det står inte 22 här, det står, ja, vi ska inte mobba Kurt, vi mobbar Bengt istället. Bengt står det. Hur många heter Bengt? Hur många heter Kurt? Jag har bara fått ett namn som jag tror att det är ganska ovanligt. Bengt i filen där. Det som kommer att hända är att fjärde gången vi försöker läsa in ett tal, så försöker F-scan-F läsa, den skippar det där blanktecknet och så kommer den till ett B. Men där säger han B, nej det kan inte vara något som ingår i ett flyttal. Så där stannar jag, precis före B. Och läser ingen E utan returnerar noll. Det gick inte att läsa in någon sån här procent. Och beroende på hur vi gjorde där, om vi kollade lika lätt eller skilt från E, så kommer man att hoppa ur loopen eller hoppa tillbaka och köra ett varv till. Och nästa varv, nästa F-scan-F vi gör, ja, då står det ju fortfarande här precis före B. Och så kollar den, kan det här bli ett flyttal? Nej, det går inte. B kan inte ingå ett flyttal. Så att inte heller då läser jag någonting. Så att, har jag använt skilt ifrån en file vi får, då kommer den att stå och stampa där på mig. Då ser det ut som att programmet hänger sig. För det försöker gång på gång läsa B-et som ett flyttal. Men misslyckas hela tiden. Och för att slippa det beteendet. Ja, antingen kan man ju skriva villkoret lika lätt. I så fall så kommer den hoppa ut när vi kommer till Bengt. Och F-scan-F returnerar noll. Vilket kanske inte heller är så bra. För då vet vi ju inte om att det var fel på filen. Då returnerar den och kommer att skriva ut ett medelvärde baserat på de här tre talen och inte det där. Så det vi vill ha kanske nu för att det ska bli riktigt bra, det är den ska skriva ut fel på filen. Och låt oss prova den varianten. Vi ska ersätta nu, nu ska vi ta blått. Vi ska ersätta varje loopen här så att den blir lite bättre. Och för att det ska funka riktigt bra nu så jag gör en variabel till. Den får heta F-scan-F-status. Där ska jag bara spara undan det här returvärdet från F-scan-F. Så att jag kan jämföra det med noll till exempel och se om allt är bra. Och sen kan vi göra på, nu går det att skriva på flera olika sätt, men låt oss göra på det här viset. I den här loopen här så skriver jag
nästan precis likadant som jag gjorde förut. Men jag lämnar en massa tomt här, för det här ska jag få plats att skriva F-scanf-status. F-scanf, TSIN, procent LF, och tecken talet. Så länge det där är lika med, det tar skilt från end of file. Så. Nu är det nästan precis samma while loop som jag hade där uppe, förutom att jag kollar skilt från end of file istället för lika med. Men jag vill också spara undan fscanf-status. Och då skriver jag så här helt enkelt. Jag skriver fscanf-status är lika med fscanf, så att returvärdet från fscanf läggs, tilldelas till variabeln fscanf-status. Och sen för att hela det där ska jämföras med jobb, så får jag sätta parenteser runt hela tilldelningen. Alltså runt fscanf-status är lika med fscanf bla bla bla. På det där viset. Och ni kanske kommer ihåg att vi har sett något liknande när vi läste tecken med getchar. Och jag såg också ett exempel där jag sparade under det i en variabel. Och vi tittar på vad som händer när det blir något, eller vi kan börja med att titta på vad som händer om det inte är något fel. Ja, så länge returvärdet från fscanf är 1. Ja, då det är ju skilt från EF. Så då kör vi ett varv till. Vi läser in ett tal till. Det går bra. Returvärdet blir 1. Ja, det är skilt från EF. Vi kör ett varv till. Vi håller alltså på ända tills vi kommer till filslutet. Men om det nu stod bett, då kommer vi ju in i loopen här. Och fscanf-status kommer att vara inte 1 utan 0. Så då skulle man kunna lägga in en koll. If fscanf status är lika med 0. Ja, då har vi ju möjlighet att skriva ut ett felmeddelande här om att det är fel format på filen. Och då kan jag använda samma fprintf-standard här som jag gjort tidigare. Fel format på filen. Och return exakt, det kan vi också avsluta. Så, då har jag lagt in en koll som alltså ger en felutskrift och avslutar programmet. Om det står bänkt i filen. Så länge som det inte är något sånt i filen, ja, då kommer vi att köra ända tills vi kommer till filslutet. Så det här kan vara ett, det här är väl egentligen det bästa sättet. Men vi måste fortfarande ha med det här med summan plus likande talet och plus plus antalet, eller för den delen antalet plus plus. Det kommer att funka precis lika bra i det här fallet. Både plus plus antalet och antalet plus plus ökar ju antalet mätt. Skillnaden mellan de två, det är bara vad värdet av hela det här uttrycket blir. Och vi jämför inte det med någonting eller lägger något på den variablen. Här så funkar det precis lika gott. Okej. Okay. Sen kan det faktiskt vara ännu bättre, och man brukar rekommendera det om man ska göra lite noggrannare kontroll, är att läsa hela raden med fgets och sen titta på innehållet i raden i ett separat steg. Då kan man alltså skilja själva inläsningen från analysen av vad det är som man läst in. Här gör vi ju allt sammans på en gång med fscanf. Vi vill alltså dels läsa från filen, dels tolka som flyttal och dels göra felkontroll. Det kan bli lite hopgröt på det här viset, men så länge som man läser från en fil i alla fall så funkar det inte så bra. Finns det något sätt att få fscanf att hoppa över bänk när den ser det fel? Fscanf, man kan ju läsa något annat än ett flyttal.
Och det man kanske vill göra i det här fallet, det är att, låt oss säga, skippa resten av raden. I det här fallet funkar det, och även om det skulle betala efteråt, så vi bara skippar det där. Och det lättaste sättet, det kanske är att använda läsning tecken för tecken tills vi kommer till rådslut. Och ni kommer ihåg, getchar läser ett tecken från standardinmatning. Då finns det en annan funktion som heter getc, som läser ett tecken fast från vilken fil som helst. Man får tala om vilken ström den läser ifrån. Och då skulle man kunna göra så här att här, istället för att avsluta programmet, så skippar vi resten av raden. Och då räcker det förstås inte med ett enda getc på det här. Getc, jag bara visar hur syntaxen är. Getc och sen vilken ström vi läser från tc. Utan vi ska ju göra det ända tills vi kommer till ett radslut. Så istället för ett enda anrop så gör vi en while-loop. While getc ts in är skilt ifrån radslut. Så. Så läser vi. Och antingen så gör man ett sånt här tomt block här för att visa att vad ska vi göra med varje tecken som vi läst in? Nej, vi ska inte göra någonting. Vi bara fortsätter att läsa tills vi kommer till radslut. Så vi ska inte göra någonting. Eller istället för ett sånt här tomt block så kan man ha en nullsats som bara består av ett semikolon på det här viset. Och då rekommenderar jag att väljer ni den här varianten så sätt semikolon här nere på din egen rad. Så man inte sätter det här på slutet för att lätta på att missa det semikolonet. Och tror att loopkroppen inte är bara den här nullsatsen utan loopkroppen är det som kommer efteråt. Det finns en funktion som heter FIOF som kollar om man har nått filslutet. Och jag ska varna er lite för det här, för det är ganska vanligt att man gör att man ser ett C-kod som är fel. Som använder sig av FIOF. Och låt mig visa hur den skulle kunna användas i den här loopen. Jag skriver fel. Och och när vi har läst in, ja då är det där med summan och antalet också. Så summan plus lika med talet och plus plus antalet. Sådär. Ja, vad är det som är fel med det? Jo, för att förstå vad som är fel så måste man veta hur FIOF funkar. Det är nämligen så att vad den betyder är att vi har redan slagit i slutet på filen. Det betyder inte att nu finns det inget mer kvar att läsa, utan det betyder att vi har nått filslut och provat och misslyckats med att läsa. Så om vi tittar på en typisk fil då, som ser ut så här. 7,8, 2,0 och sen ett radsluttecken för att visa att nu kommer det bli rad här. Minus 3,1, 2,1, radsluttecken. Så att i det här fallet så slutar filen med ett radsluttecken. Det ska den egentligen göra för att ja, alla rader.
fader ska sluta om ett radiosläcker. Det hörs liksom på namnet. Så här ska det egentligen vara. Och när vi nu läser, ja, ni kommer ihåg, F-skan-F läser det första anropet i F-skan-F. Ja, då går man ju in i loopen. Var filen, är det slut på filerna? Nej, det är det inte. Vi har ju knappt börjat läsa. Så då läser vi här, dit. Kör ett varv här, kommer tillbaka. Är filen slut nu? Nej, det är det inte. Så vi läser dit. Kommer tillbaka, är filen slut? Nej, det är det inte. Så vi skippar den och läser dit. Är filen slut nu då? Nej, det är det inte. Så vi läser dit. Är filen slut nu då? Nej, det är det inte. För vi har inte slagit i filslutet. Så att efter att vi har läst in 2,1 så kommer vi köra ett varv till ur. Vi kommer att försöka läsa in ett flyttal ännu en gång med F-skan-F. Vi skippar det här avslutstecknet och nu slog vi i filslutet. Men vi kollar ju inte något returvärde. Så det som kommer att hända är att det gamla värdet som låg i variabeltalet kommer att ligga kvar. Vi gör plus plus på antalet en gång till. Så effekten av det här blir att vi läser en gång för mycket och räknar 2,1 en extra gång. Och tror att det är 5 tal på filen. För att vi använder FIF. Så att ett allmänt råd nu är att så fort ni ser en sån här konstruktion, while not e of ts in, så är det förmodligen fel. Och även om det inte är fel så är det fel i alla fall, för ni kommer ihåg det här med programmering och kommunikation. Det finns ju fall där man faktiskt till exempel vet att filen aldrig innehåller ett avslut på slutet. Så att vi faktiskt slog i finslutet redan när vi läste det sista talet. Och även då skulle jag säga att det är fel att skriva så här. För vana C-programmerare vet att, men vad har de gjort där? Något, men det här är ju fel. Och så, aha, men det var rätt i alla fall. Så att det där bör man undvika. Jag sätter ett stort kryss. Okej. Nästa exempel vi ska titta på är lite mer komplicerat. Nu har vi poster som vi har lagrat på en textfil. Men jag ska subbla först. Om ni inte har några frågor på det här exemplet. Med rena tal. Tanken nu är att vi har medlemmar i en klubb och de har namn och medlemsnummer. Och det där har vi sparat på en fil. Den kan heta medlemmar.txt. Nummer 13. Olle Svensson. Nummer 17. Svea Larsson. Nummer 14. Cassius Clay. Det var lite annan till. Mohammed Ali. Ja, precis. Det där är våra medlemmar. Och så ska vi läsa från en fil. Och för att programmet nu ska göra något vettigt så får man skriva ett medlemsnummer. Och så öppnar programmet filen, läser tills ni hittar den medlemmen med det numret och skriver ut namnet på den medlemmen. Så skriver jag in 17 och så kommer programmet att svara Svea Larsson. Skriver jag in 14 och svarar Cassius Clay. Och skriver jag 23, och då kommer det inte skriva ut någonting alls. Och hur ser programmet ut då? Ja, om vi börjar med sök medlem. .c, jag kommer att kalla det sök medlem för att det blir jävligt fel om man försöker göra det. Även fast det ska funka så gör det bra. Jag behöver
inkludera. Esterio kan jag ha. Jag kan inkludera Esterio, det brukar man ha nytta av. Och vad har jag mer? String.h har jag tagit med, så jag kommer inte riktigt ihåg varför jag gör den, men jag behövde uppenbarligen någon stängfunktion, det kommer jag ihåg. Det här med radslut i FGDS, den kommer jag ihåg. Det här då, och det första jag ska göra det är att definiera en medlemspost. En strukt medlem som innehåller ett nummer och ett namn. Så då gör jag det. Strukt medlem. Int nummer. Char namn. Och sen borde jag egentligen ha en brädgård define som talar om maxlängden på namn. Men det gör jag inte nu, utan nu säger jag bara maxlängden är 40. Och sen tar jag med plus 1 för att vi ska ju ha det avslutande nodtecknet också. Så. Och efter en struktdefinition måste man ha semikolon. Och om man nu tycker att det är jobbigt att skriva strukt medlem så kan man göra en typedef på det här viset. Typedef strukt medlem medlem. Det vill säga medlem blir ett alias för strukt medlem. I C++ blir det så automatiskt, men i C måste man skriva sådana typedef för att kunna slippa skriva strukt. Ja, då börjar vi jobba med våran mail-funktion som ska öppna filen och sen läsa medlem för medlem tills vi hittar, ja, vi måste börja kanske allra först med att fråga efter numret som vi ska läsa eller som vi ska söka efter. Och jag börjar skriva mail-funktion int mail. Vad behöver jag för något? Jag behöver en... Jag skriver file. Skön. TS in. Och så försöker jag öppna filen. Vi kan göra det allra först innan vi ens frågar efter medlemsnumret. TS in är lika med fopen. Medlemmar.txt heter filen och vi ska läsa den. Och ni kommer ihåg att textformatet är default. Och sen ja, bör jag ju kolla om det verkligen gick bra. Det vill säga om TS in är lika med 0. Och då gick det inte bra. Och då ska vi på något lämpligt sätt hantera det helt. Sen ska vi fråga efter det sökta numret, men det får vi göra efter testen. Okay.